kallar sig The King of Fucking Everything och lever lyxliv. Samtidigt tjänar affärsmannen Leif Ivan Karlsson hundratals miljoner kronor på flyktingar. Men det vill han helst inte prata om. Och det lilla jag håller på med, det är en halvdags invandring. Så att skaffa er ett liv. Expressen träffar Leif Ivan Karlsson i hans 50 miljoners bostad utanför Stockholm där han glatt visar runt. Välkommen in till Chateau Eagle Mountain. Denna lilla boning. De här möblerna är ju handgjorda. Ser du? Snidade. Bara ryggen här att snida till har väl tagit ett halvår per styck. Och det var ju jag och Saddam Hussein som har köpt de här från Egypten. De är ju gjort med bladguld, vet du. Kungasängen då, som är liksom bland fråga folk att hur... Ja, lite... Vad ska jag säga, lite elakt av dem, men de frågar ju många, hur fan tar du dig upp där? Men är man smidig och vigilant som jag, liksom, får jag kämpa lite. Så lägger man sig upp och... Det är mysigt. Här är ju ännu bättre utsikt. Här är du nästan kungen när du står här ju. Ja, man liksom pratar med folket. Nej, de är... Hans stora intressen är bilar och båtar. Genom åren har han haft flera lyxbilar som Bentley och Mercedes. Idag har han en av världens finaste bilar, en Aston Martin Rapid. Men den var ett felköp, säger han. Men om du går in och sätter den här nu då, ja. Vad är det som är problemet, tycker du? Aj, satan! Det här är problemet. Jag förstår. Men allra bäst trivs han i sin motorbåt. En sån här kostar ny 10 miljoner kronor. Båten har 2150 hästkrafter och en toppfart på 235 km per timme. Men det är inte alla som gillar hans båt. Jantarna hatar båten. De har skjutit på den med luftgevär förra sommaren. Kanoterna far omkring här. Vi ska sänka båtjäveln, skriker sossarna, vet du, och jantarna. De är helt galen. De hatar båten. Jag räknar ju mile per mile, inte förbrukningen per mile. Du hör ju ljudet bara det. Det slår allt. Det låter som ett krigsplan. Vad säger grannarna då? Grannarna hatar den. Sina pengar har han gjort på fastighetsaffärer och bilar. Men idag är också flyktingindustrin en av hans stora inkomstkällor. Via sitt bolag Kulthammar driver han två förläggningar. En i Fagersta och en i Järvsö. Men det vill han helst inte prata om. Men du jobbar lite med flyktingar och sånt där också? Ja, lite grann. Ja. Inte så mycket aktivt själv. Hur mycket omsätter du med det då? Nej, det vet jag inte. Det vet jag inte. Alltså, jag har inte en aning. Hur många flyktingar har du där då? Oh, det är inte många. Man är en hjälpande hand i samhället och... I det fallet tycker jag så att nej, det finns ju inget att kritisera mig på, utan absolut inte. Men visst är det väl någon som ibland piper till, men det är ju än en gång då jantens fel. Så att. Totalt har Leif Ivan Karlsson 672 flyktingplatser och har på drygt två år fakturerat Migrationsverket 140 miljoner kronor. Men har de det bra där uppe, vet du det? De som bor där? Nej, jag jobbar inte alls. Jag vet ju inte så. Leif Ivan Karlsson och hans hustru bor i en 49 miljoners villa på 700 kvadratmeter. Men hans flyktingar bor inte lika lyxigt. När Expressen besöker flyktingförläggningen i Fagersta berättade asylsökande att det bor 7 personer på drygt 20 kvadratmeter och får stå i kö till toaletterna. Men de vågar inte visa sina ansikten då de är rädda för att bli utkörda från anläggningen. När Expressen visar flyktingarna hur ägaren Leif Ivan Karlsson lever sitt lyxliv och tjänar miljoner på boendet blir de upprörda. I just want to ask him if he can live one night here. Just to try. Yeah, this one is empty. He can live here. Yeah. And we will see how we can stop in the line for bathroom and for food and for taking a bath. We always, it's always line, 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 line. We can't do anything, just line.
när det är mörkt då, när vi ligger i bubbelpoolen och sådär, då gör vi så här, ser du. Titta i golvet. Då har jag blå fiberoptik, så det är som en värsta landningsbanan hela jävla golvet. Det här är stenen är ju norsk labrador heter den, så att den är glittrar så fint, ser du. Du vet, du visste precis vad du ville ha, eller nu? Ja, titta här med guld, så det här. Om du tänker dig bara spegeln här och man, det är ju liksom, nej, jag har alltid ju hittat på och designat och det är sågat med lister och grejat och allt. Det. Ah, det är mysigt.